Min barmuskel. Ja. Hoppa högt upp så här. Där kan jag vara. Tillbaks. Där kan jag vara. Här, hoppa bort. Är du säker? Ja, det känns det där bara. Eller, Johan, det där är bra. Det är bra. Jag går in i. Men det är en tajming här. Jävla bra tajming. Jävla bra tajming. Jävla bra tajming. Här är ett kast för dig. Vet du vad jag jobbar lite med? Jag jobbar lite med. Jag kommer där. Jag springer så här. Jävla bra. Sen inte slå mot det. Två till. Min mörre alltså. Jättebra. Kör på. Fan går det här.